Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Hej Figgen! Hej Vippi! Jag ser dig. Det gör du. Du flyger mot Lazy Lake. Ja. Och du tar ju naturligtvis det högsta huset. Nej. Jag vet inte. Nej, jag hör dig väldigt nära nu då. Ja. Det är för att jag är väldigt nära. Det är du faktiskt. Jag hör dig klampa runt som jävla offeltroffer. Ja. Ett offertroffer. Ja. Men vart är jag dock? Vart är han? Det vet inte jag. Vart är lilla Figgen? Yeah. Nej, börja nu inte för helvete med dina yeah hela tiden. Oh yeah. Ja. Jag sa när dina solpaneler är bara för det. Är du nedanför där över? Jag är över dig. Nej, vadå? Vadå, nej, vadå? Nej. Ditt jädra svin! Ditt jädra svin! Du är ett jädra svin! Och en igelkott! Och du är det sämsta jag... Kolla vad jag har hittat. Du hittar skit. Ah, vad är det där? Harpongan? Ja. Jag hittade en harpongan. Vad är harpongan för något? Du visste inte ens att det fanns. Det är ett nytt tillskott till det här spelet. Där är den. Ja, man. Självklart har du varit där jag vill vara. Jag vet inte vart du vill vara då. Jag vill vara i ditt ansikte med ett hagelgevär. Ja. Säg jag lovar och svär. Yeah. Huh. Big slurpy derp. Jag hittar en stor också. Jag hittar en bil. Nej. Jo, det gjorde jag visst. Vart då? Här kanske? Typ, där är jag. Aj. Du sa svinning, vet du det? Här kanske, och så springer vi fick in i små bitar för det är så roligt. Och så avslutar vi den här punkan för den är roligare. Vad sa han? Vad sa han nu? Jag hörde inte han sa nu. Käften. Oj. Vi har en kränkt figgen här på vår kanal. Ja. Ja, men vad ska jag vara då? Skitglad över att jag blir dödad. Ja. Ja. Jävla ska du smaka. Oj. Vad arg han är. Ingen är så kränkt. Det är lite min grej, vet du? Ja. Jag bjuder på vintermust. Must you do that? Kan jag få något att skjuta med distans? Distans? Distans. Hej! Åh! Oh. I! Ding dang! Walla walla bing bang! I! Alltså du är så glad! Sluta med det! Förlåt. Jag har droppat den där harpongannen nu i alla fall. Kul för dig. Ja, det vet du fan. Slänger du granater på mig? Nej. Jag vet faktiskt inte vart du är alls. Nej! Fan, det är ju en kista där uppe. Kista lite överallt då. Gud vad mycket minisar. Minisar på... Ja. Behöver jag dem just nu? Nej. Nu ska vi skjuta dig. Dipsor, dipsor. Var är du då? Här. Jag hugger sönder en panel. Är den tillbaka? Ah! Ännu mera granatgevär. Yeah. Jag slängde faktiskt det granatgeväret. Jag kände att det var... Jag har bara hittat två stycken. Where you at, bro? Jag är uppe på ett hus här. Där är det. Jaha. Som att den skulle träffa, liksom. Så du har plockat upp granatgeväret, tror jag? Nej, jag har hittat två andra.
Ja. Headshot på Fig Whip. Alltså jag får ju ingen rolig GR. Du har ju två granatgevär har du sagt, bubben. Ja, men hur roligt är det då? Jag vill ju ha någonting att kunna skjuta distansen lite snabbare, va? Du vet att det där var min. Du är dum i huvudet. Du vet... Du är medveten om att de bara ploppar ut nu för tiden, va? Ja. Men jag tänkte, jag kanske inte tar något. Det var så jag tänkte. Aha. Hur tycker du att det gick då? Ja, bajs. Bajs. Oj. Min pickaxe läcker mynt. Det läcker mynt? Det läcker mynt. Aj, aj! Jag hittar mark. Jag försökte faktiskt göra en noscope där. Det gick inte så bra. Nej. Jag hörde inte ens att du sköt. Ah. Aj, aj. Wanna know what love is? Ja, du är så rolig. Vet du den? Nej. Åh, oh, vad fan? Jag trodde du dog där. Nej, det trodde jag också. Men det gjorde inte jag. God damn it. Ja. Glugg. 7 HP, glugg. Ja, jag hade faktiskt haft lite med. Ja, men du kan inte göra sådär. Det kan jag faktiskt. Jävlar! Kan man säga. Oh, vad tur du har där då. Lars. Olof! Fan, gluggar du med egentligen? Med storgluggen. Va? Amy Diamond. Aj, satan. Satan, katan. Storgluggen, Amy Diamond. Va? Makes no fucking sense though, du vet. Ja, men hon har en glugg mellan tänderna. Ja, en glugg. Du är så jävla dum i huvudet. Figgen! Ja! Och käften och döda mig istället! Jag jobbar i båt, men du har ju på. Du stod ju bredvid mig! Jag hade 3 HP, fan, eller vad jag hade. Det var inte medveten faktiskt. Jag har satt och tänkt på Amy. Ja. Amy Storglögg. Ja, världens äldsta 13-åring. Jag ska säga en sak. Jag lyssnade farligt mycket på Amy Diamond när hon blev... vad heter det? När hon slog igenom. What's in it for me? What's in it for me? I don't know. What's in it for me? Shh. Okej. Måste få luft. Var är du? Jag är ju här nere i källaren. För fan, skärp dig. Ja, men säg det då. Nu läcker min pickaxe-mynt igen. Vadå, läcker det mynt? Det läcker mynt. Hör du inte vad jag säger? Jaha, det var ju roligt. Jag hör någonting. Hallå så. Nej. Det var inte så bra. Oh! Det gjorde en snake i det. Åh, du har ju så ont, Chris Vipin! Håll käften. Det var det mest udda avsnittet på väldigt länge. Det var det där. Är vad jag vill. Du får göra som du vill, men aldrig får en rocket launcher i öga. Jag har en rocket launcher här. Vill du ha en? Fan, har du har den också. Ja, ja. Det är bra att öppna upp lite saker. Det är det. Figgen! Ja, vad är det? Blir stressad. Är du under med dem? Ja. Hur är det nu? Är du under med över mig? Jag är nog under dig, va? Ja, varför kan jag inte bara...
Hibbidi. Jag nästan tror du är stressad. Hej, nej. Jag sa nästan. Jag försökte få upp en grej. Självklart! Jag försökte få upp den där, men så insåg jag att jag hade en blueprint i handen, så det gick inte. Ja, hatar när det händer. Oscar! Azkaban, mother trucker! Jag heter Oscar! Ja, min pappa heter Oscar. Min pappas kusins mamma heter Oscar! Min pappas kusins grodas barnbarn heter Oscar! Hallå, så! Hallå. Och så Mr. Edit kommer när som helst. Sip! Det kan ha gått illa, Weebit. Ja. Tyvärr har jag ingen fälla, annars hade du varit dead by now. Yes. And if you don't kill me by now! Andas, ta det lugnt. Åh gud, vad mycket fiskpölar det här! Vad var det för något? Fiskpölar! Vad är en fiskpöl? En pöl med fiskar i! Ja, du menar en damm? Nej, en pöl! Ja. Med fisk i, okej. Okay. Ja. Aj! Vad händer? Jag ramlade ner utan att bygga. Det är jättedömt. Jag håller på att skjuta mig själv i ansiktet. Gör inte det. Nej, gör inte. Luta nu då! Jag vill dricka kaffe, Vippit. Vet du liksom inte riktigt vart... Där är du! Här är jag! Här är jag! Har bara en SMG, vet du. Det är inte bra. Det var sunda! Aj. Du fick ont i foten. Hoppla! Du är så äcklig! Ja, men vad fan, säg till så slutar vi köra med den här skiten då. Nej, nej! Nej, så då så. Jag hatar sånt här, du vet. Ja, den är lite OP. Nej, jag får väl lära mig! Ja, det får du göra. Ja. Ska du väga nu då? Bäverhojt. Bäverhojt och bäverhojt. Har man slutat med lådor i Playground? Vadå? Det droppar... Ja, det var ju länge sedan. Ja, men jag reflekterar över det först nu. Hallå, så? Hej. Jag ramlade ner. Japp, jag du hoppade hela vägen ner. Nej! Jag har slängt min rocket launcher. Det har jag gjort, ja. Ja. Jag behöver bygg. Där är du. Hej, hej. Hej, hej. Hej. Aj. Varsågod. Sluta, Whippet. Måste du styla med AVP-en igen? AVP? Jag vet inte. Where are you at? Skit det, du. Då lever du längre. Ja, det är helt korrekt faktiskt. Tänkte jag skulle baita dig, det gick inte. Det är en sniper, varför har du inte sagt något? Hej då! Du är så äcklig! Hela! Satte du precis i? Oh. Vad? I halsen, satte du i halsen? Ja, kanske. Ditt jära shotgun satte jag. Hela vägen ner. Oj, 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 oj. Öppnar upp lite. Ja. Fixar bättre planlösning. Var var den där nu? Jag har redan glömt vart den var liksom. Oj, källar nu. Jaha. Jaha.
In the cellar. In the... Jaha, du Greta. Got it. Kommer det? Ja. Ah, rätt i fiskpoolen. Eller vad heter det? I dammen. Ja. Aj, yeah. Det var ju inte meningen. Jag träffade där. Nej, det var det faktiskt inte. Aj, som fan. Tack, gay. Det finns en gud. Ja, det vet du fan. Whip, det är inte så roligt när du håller på och leker med figgen hela tiden. Kan du inte bara försöka spela allvarligt istället? Ja, men... Nej. Nej. Inte därför vi är här. Det här är mycket... Då har du kommit in på fel kanal. Det här är mycket skojsigare, gott folk. Nu ska jag fan skjuta mig i huvudet med den här poden. Jag ska hem. Where are you at, bra? Ja, där jag var förut. Jag samlade bara lite mats. Piano. Ett piano! Whippet, jag tog det piano! Sista killen nu då! Asså. Jag ska ta dig med harpon. Huh. I heard you. Ja! Det är för att jag är här. Oh, kunde gå till då. But it did not, did it? Kalla mig för backpedlar Klaus. Ja, du. Min pappa heter Klaus. Jag såg inte ens den, men den räddade mitt liv. Din gamla grönsak. Goddammit! Ja, ser. Gud vad det går dåligt för dig. Jag tänker att jag ska provocera dig till att bli arg. Wow. Ja, jag blev lite arg där. Lite... Ja. Psykopatlugnet också. Jag blev lite arg där. Gud vad jag vevade där. Ja, det gjorde du. Hmm. Vart tog den där raketgeväret vägen då? Vart tog raketgeväret vägen nu då när man behöver den? Den är här! Hopp! Sista skottet i magget också, varsågod. Fan, du skulle kunna vinna den här. Det vet jag. Fucking jag backpaddlar ju också nu. Jag kan kalla dig för backpaddlar eller kvarsch. Du hörde exakt vad jag sa. Jag fattar dock inte hur dina skott går igenom när det är jag som håller lobbyn här. Jag har väntat, de har gjort om den skiten ju. De har ju gjort om den där skiten. Aj. Hoppa! Ja, ja, jag har harpongan igen här nu. Låt mig ha den, okej? Okej. Okay? Okay. Tar mig med diamond så länge. Gör det. Hallå! Nej! Gud, vad lång tid det tar att... Att den kommer fram, då. Exakt. Hoppa! Såg du vad min harpungan gjorde? Ja, den drog upp. Ja, jag hoppade ner dig. Eller, inte hoppade ner dig, men jag drog upp dig i luften. Ja. Det var lite roligt. Det var lite roligt. Ja. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi då. Det gör vi. Hej då! Hej då!